Ja, då har vi kommit fram till hotellet här. Ska vi ta och checka in på lilla rummet. Vi ser. Det kan bli nice det här rummet. Tjena Jonas. Fan, är du här? Ja, jag drar upp en lilling. Okej. Okay. Ja. Inte fel. Välkommen hit till min lilla enkla rum här. Jaha, tack så mycket. Du har ju haft en ganska lång färd. Ja, idag. Ja, det tog en stund. Ja, lite lilling. En lilling. Och inte vilken lilling som helst får vi säga. Utan den är ju ny från Thailand. En Buna Habian. Tror jag det uttalas. Krachmochna. Buna Habian. Krachmochna. Ja. Ja, men det är inte fel. Passar bra till det här rummet tycker jag. Ja, mycket. Vi kanske går lite hyshus. Ja, men du måste visa lite. Jag tar med mig min. Här kommer ingen få igen. Skål på det. Och här är ju själva mottagningsrummet kan man kalla. Okej, nu är jag då. Det här har vi ju... Jag kan somna förra, jag har så smärkigt. Ja, det är bra. Och här bor vi lite kinky. Vi talar om så. Om du står kvar där så ska du snart... Jaha. Ja, där är du. Men var är du nu? Nej, vi går över där. Ja, kommer in. Nu ser du, kan vi stå och morgontvätta oss bägge två samtidigt? Ja, det är grymt. Vi kommer in. Jo, vi kan fan med båda en duscha. Det är grymt. Det är riktigt pervers. Och så skulle vi kunna nyttja våra nya handdukar och sen med våra morgonrockar och gå ner och käka frukost. Och utanför badrummet har vi sängen här. Ja. Riktigt kinkig det här måste jag säga. Men... Så här kommer att stå åldras till morgon när du vaknar. Ja, det är du och han dvärgen. Det går ju heller med lite. Han som håller alla bilarna. Det är ju fantastiskt roligt. Ja, nej men välkommen och skål. Nu kör vi. Kör vi.